Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Frida Alm, hemmapremiär här i Sundsvall Sporthall och vinst 27-24. Ja, jätteskönt. Det var det här vi hade sett framför oss. 2 poäng och fullsatta läktare. Det var lite spänt i början av matchen. Ja, det var 2 lag som ville väldigt mycket och det blev inte så tekniskt fin match, men det var inte, hade vi inte väntat oss heller. Det blev lika grisigt som väntat, så det, ja, jättekul. Du var inte säker på om du kunde spela heller, men du hade lite besvär med ett knä, men det märktes inte på plan. Nej, det är ju inget man tänker på så. Jag fick ett skydd och sen så var det bara att köra. Jämför du laget då, som du har varit med och spelat i tidigare i Elton? Jo, men jag tycker vi börjar hitta rätt. Sen är det mycket kvar att jobba på. Som sagt, det var inte så välspelad match, men jag tycker ändå att vi tar steg för varje vecka. Du är en av de rutinerade som håller här, men de unga tjejerna också tar ett kliv. Ja, jag tycker det går jättesnabbt framåt för dem. De tar kliv varje vecka, som sagt. Mm. En bra start här. Ja, jätteskönt. Det var precis som vi hade sett framför oss i huvudet. Ja, Ida Holm, hemmapremiär för dig i Halton, tror jag. Mm, ja, det var kul. Lyckas med vinst. Vad tänkte du före matchen? Var det nerver? Ja, jag var jättenervös. Det var alltså, det är första gången man har spelat här sen man var liten. Liksom. Så det var kul. Det var så mycket folk. 4 mål i första matchen och 4 mål i andra matchen här. Du tar för dig? Ja, men vi spelar liksom så att man måste ta för sig för att få spela. Och så länge man spelar får man ju förtroende. Och då är det bara att skjuta. Och Göteborg tidigare kom ju från Forshaga från början. Smakstart för dig? Ja. Det är bara att jobba på nu. Så köra på. Det är kul. Du saknas lite på 9 meter tidigare, men nu är du med och fyller din funktion där. Ja, det har ju varit tunt där. Men vi är många nu. Alltså, vi är ju 2, 3, 4 gubbar på bänken också som kan gå in och göra det riktigt bra. Så att det är en bredare 9-meterstrupp nu och man kan känna att man kan spela och ge ansvar till andra gubbar också. Men det är skönt. Alltså. Framtiden är då, under vintern? Säsongsmässigt menar du? Ja, spelmässigt så alltså, jag hoppas ju ta poäng. Alltså, vi ska göra allt för att ta poäng. Och det måste vi göra och det tror jag verkligen att vi kan göra. Och speciellt här hemma, har vi det här stödet så kommer vi ta poäng hemma. Bra drag. Jävligt bra drag. Hemmapremiär det här och det var lite spänt i början men sen släppte det. Ja, det kommer ju vara spänt i många matcher här tänker jag i början av säsongen. Liksom att man har en ganska stor vilja och det hade vi nu också. Även Boden var väldigt heta på att löpa och spela och misstag hit och dit. Och det var väl det som vi bytte i första 5-6 minuterna, en massa misstag. Mm. Sen gick ni till ledning i andra 17-15, då tar du timeout. Ja, det gäller ju liksom att befästa det som har varit bra också. Man kan inte bara ta timeout när det går dåligt. Vi måste liksom förstärka det som vi har lyckats med i det läget när vi har kommit i fatt och dragit ifrån lite så att vi kan klättra på det. 9-meterspelet har ju varit bekymret kanske för Halton de senaste åren att det inte varit så många nya som har kommit in, men idag såg vi lite annat. Ja, jag menar Ida Holm och även Lotta klarar av i den här matchen att ändra sig på det sättet att jag menar hon är ju läst på det där underhandsskottet och det är ju liksom ett av hennes paradskott, men vi måste liksom lägga på lite mera i ryggsäcken på flera spelare på 9 meter för då kommer vi få det riktigt brett där. Elin Bergfast, ny för mig, högersex, drar in 2 riktiga snygga mål. Ja, men alltså, det är ju också så att man vill ju se spelare som lite omedvetet bara får de här utspelen och gör som hon gör på träning. Det är ju så enkelt egentligen för det mesta. Och hon spelar ju på det sättet att hon gör det hon har tränat på och tänker inte så mycket mer på det. Nu tittar du 2 matcher, vad dina tankar, hur nöjd är, vad vill du se bättre?
Ja, alltså det finns ju alltid saker vi ska förbättra. Jag menar, vi vill ju starta med ett högt tempo, men vi vill inte starta på det sättet vi gör. Vi väljer igen i den här matchen, men vi ändrar i den här matchen till skillnad mot Kristianstad med att spela spelet lite längre. Vi ryter inte av, vi ändrar inte, utan vi ifrån den starten vi gör med lite för mycket kastade bollar på chans, så har vi 40 minuter där vi går ifatt borden och går ifrån borden på att vi spelar ett mera sammansvetsat anfallsspel. Vi får inte glömma Lina Hillgren heller då, 10 mål här i Sundsvalls borthall. Snacka om reaktion. Efter att vi satsade benhårt på Kristin i Kristianstad så visade hon tränaren att jag ska också ha speltid, och den tar jag gärna. Närmaste framtiden här då, vad tänker du? Ja, nu förbereder vi oss för nästa match, det är H65 på lördag, så att det är bara hårt jobb som börjar imorgon. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende.